kan vara problem med ryggen. Upptäckt att den kota i ryggen har krossats i 3 delar. I värsta fall förlorar känseln i benen. Och läkarna i USA vill stenoperera. Men Parnevik hoppas på andra läkare. Jag träffar nya läkare nästa vecka. Nyheter blir ja, men nu är det dags för Parnevik. Det här är verkligheten med många förskolor. Och nu skulle vilka skolor som har störst värde. På Ljusglintens förskola i Bagarmossen bor 20 barn i storbarnsgruppen och det tycker föräldrarna är alldeles för mycket. Det känns helt enkelt som att grupperna är alldeles för stora. Det blir alldeles för mycket av en förvaring istället för att det verkligen är en pedagogisk insats från den pedagoger som finns här. Det känns egentligen inte acceptabelt. Det här är storbarnsavdelningen.